Christian, jag har varit här i 8 år. Tagit ansvar. Visat klubbhjärtan och andra har lämnat för konkurrenter. Men det känns som det saknas någonting. Jag vill vara en ledare och representera klubben. Både på och utanför planen. Aris, vad gör du här? Jag vann poängligan förra året. Jag har vunnit den här serien 2 gånger. Men det känns som att det saknas något. Spelarna tar mig inte på stort allvar. Det känns som att jag behöver din hjälp, Christer. Därför jag kommer hit. Vad kan jag göra för dig? Aris, det kan jag inte göra. Vi har känt varandra länge nu, men jag kan inte minnas att någon av er har bjudit hem mig. Bjudit mig på mat, behandlat mig som en vän. Låt oss prata klarspråk. Jag har skämt bort er, precis som med alla andra. Varför har ni inte kommit till mig tidigare? Vi vill inte stå i skuld till dig, Christian. Jag förstår. Ni har hittat paradiset i Boden. Ni kommer och går som ni vill. Christian, jag har inte missat en träning på 8 år. Ni pratar när ni borde lyssna. Tränarna gillar. Ni behöver inte min vänskap. Nu kommer ni till mig. Samma dag som BVK fotboll fyller 100 år. Om ett par dagar ska vi möta IFK Göteborg. Och nu kommer ni att be om kaptensbindeln. Och ett legendariskt tröjnummer. Ni ber inte med respekt. Ni kallar mig inte Don Christian. Vi ber bara om er ansvar, Don Christian. Den här tröjan och kaptensbindeln har några av klubbens största och bästa spelare ur. Jag tänker givetvis på David Roberts, Peter Seduno och Eddie Pruno. Tar ni emot den här tröjan och kaptensbindeln så följer också ett stort ansvar som förpliktigar. Aris. Tack Don Christian. Max. Är vi vänner nu Don Christian? Den 30 juni möter vi IFK Göteborg. Då vill jag se en seger. Bär dessa saker med respekt, grabbar.